Ja, nu är det 2 timmar sedan det här contrailet, som man kallar det för. Flygplanet flög förbi här. 2 timmar sedan. Vad är det som ligger kvar? Det där är inte kondensationsspår. Det är kemiskt chemtrail. Aluminiumpartiklar, nanopartiklar och strontium och andra metalliska ämnen. Det rör sig inte. Det sprids lite grann. Till slut ser det ut som ett lätt moln. Och folk tror att det kom lite skyar här. Nej. Det här försöker man döda mänskligheten med. Filmat från mitt fönster i Hägersten. Den 11 maj. Skandal.